Hej alla ledare och spelare i Arvika Basket. Jag hoppas ni vet att ni har chansen att vara med mig och resten av landslaget en hel dag. En hel dag som avslutas med EM-kvalmatch på kvällen. Det enda ni behöver göra för att vara med är att registrera er på länken nedan. Hoppas vi ses.